Jag ska jumpa, bada och duscha och basta. Ja, var då? Här på folkhälsan. Ja, vad har de, vad säng där då? Kom med, får du se. Ja, jag måste komma med och titta då. Nej, till bassängen slipper du inte, men... Men dambastun? Nej, du slipper inga dit heller. Ja, det är skönta. Du kan nu vända om när han ska filma när jag går, det är sonen. Jaha, hej hej. Hej hej. Ska vi... ska jag vända om? Jag får du komma in med henne. Får inga, jag kom in. Ser du vad det här börjar spricka nu? Ja, det är mössöron. Har du varit in här? Här är det ortopedverkstad. Det här kan du filma. Måste man åka hiss? Här åker man. Nej, man kan åka hiss, men det går nog. Nå. Ska du nog komma ända ner? Jag är så nervös när det blir filmstjärna. Jag kommer kanske upp ner och det var. Men inga nu behöver jag heller som tur är. Vadå? Klä av dig. Nej. Det klarar du själv nu. Ja, det är bra det. Jag brukar säga att så länge man är frisk och hittar hem så är det ingen fara. Nej. Ja, ja, men har det skönt? Jo, så här långt får du komma. Aha. Och här är damen och sen är det här borta. Jaha. Är det 55 plus eller måste man vara ännu äldre? Eller är det någon ålder här då? Ja, men det är ingen ålder, det är hjärtklubben. Ja, men jag har ju... Har jag har inga hjärta, jag brukar säga att det är du som är hjärtlös också. Jo, jag är hjärtlös och körslös brukar jag säga. Läkarna, men de fick hitta oss. Ja, vi hörs. Jo, var det bra? Har du vatten ute heller inne? Ute.